Välkommen till Hundebo Live, ytterligare ett avsnitt. Och idag tänkte vi prata om sjöräddningen. Anders, vad har du för relation till sjöräddningen? Ja, det är ju inom räddningstjänsten då, brandman som jag är. Mm. Så använder vi väldigt ofta sjöräddningen som plattform när vi är ute och letar efter saknade personer. Just det. Både i hamnar och när de är lite utanför hamnen till och med. Mm. Och Hundebo Strand har ju dessutom en extra stor koppling till sjöräddningen, ja, hur? Ja, sjöräddningskryssarna och båtarna de tillverkas ju här på Swedship i Hundebo Strand på Lökholmen. Mm. Och nu ska vi ta en titt på ett inslag om just sjöräddningen på Smögen. Som jourhavande sjöräddare får du inget betalt, men har kravet att ta dig hemifrån eller från jobbet till räddningsbåten på mindre än 15 minuter efter att larmet har gått. I vanliga fall jobbar jag som linjeman på Marinor Seafood i Kungshamn. Varför börjar du så att bli sjöräddare? För jag vill lära mig mer om havet och bland annat mer om sjukvård. Här i Smögen och området omkring, hur mycket utryckningar gör ni på ett år? På ett år har vi cirka 200-300 uppdrag och larm. Det är mycket mer på sommaren. Mellan den 1 juni och 1 augusti så har jag haft 130 larmuppdrag. Vad är det som lockar dig med sjöräddningen? Att det ger mig så mycket att träffa människor och man kommer ut på havet och kunna hjälpa till andra helt och hållet frivilligt. Ombord på rescuehamnen i fart. Jaha, det här var ett inslag om sjöräddningen på Smögen. Mycket intressant tycker jag. Eller vad säger du, Anders? Ja, och framförallt då att vi har så stor nytta av dem hela tiden med deras enorma sjövana och duktiga. De tränar mycket. De är frivilliga faktiskt i det här och gör det här enorma jobbet. Och vi inom räddningstjänsten har en enorm användning av dem. Dygnet runt, året om. De finns alltid till hands för oss. Så är det. Men det var vad vi hade att bjuda på idag, eller hur? Ja, det räcker för idag. Det räcker för idag.